Men att det nog blir svårt, Thomas, för dig att vinna idag igen. En överlägsen ledning blir det självklart för Thomas Wassberg som har åstadkommit ett VM här i Oberstdorf som är långt, långt, långt bättre än vad vi trodde före tävlingarna. Guld på 30 kilometer, silver på 15, guld i stafetten där du var snabbast. Och sen då minst en silvermedalj över 50 kilometer. Det vågar vi väl i alla fall påstå. Thomas Wassberg kommer här, spurtar. Han vet ju att det kan ju hända någonting med Desolt på slutet. Så han ger allt när han nu vräker sig över mållinjen och tar ledningen där på tiden 2:11:49,5. Mogren kommer att gå in och lägga sig på andra plats ungefär minuten efter Thomas Wassberg. Mogren i mål där. Mogren som bronsmedaljör i loppet idag. Men frågan är ju vem som ska ta guldet. Om det blir Thomas Wassberg eller om det blir Maurilio Desolt. Där är han. Och då Thomas Wassberg, hur lång tid tar det därifrån och in i mål? Ja, det vet jag inte. Det vet ni bättre. Strax är klockan uppe på 2:11. Det här klarar italienaren av. 200 meter kvar, 49 sekunder på sig. Och det här går mot en italiensk Victoria över 50 kilometer. Snart är han inne på upploppet. Snart är det klart att det är italiensk seger. Snart kommer han att höja armarna i skyn som täcker Bonetta. Och Thomas Wassberg som står intill kan också konstatera att det blir silver för Thomas. Men guld för Maurilio Desolt. Fantastiskt. Två italienska guldmedaljer i VM i Oberstdorf 1987. Där har vi nu DDR och där har vi Sverige. Ni ser att det är inte...